Hej! Vad roligt det känns att få inleda det här. Jag är ju här som representant för Katrineholms äventyrsklubb. Och vi gör ju ganska många olika typer av live. Så jag tänkte börja med att göra en marknadsundersökning här. Så att det här kommer då bli en klassisk handuppräckning. Så ni räcker upp handen om ni tycker att påståendet stämmer överens med er. Jag har ju en fusklapp här och jag har inte memorerat allt det där i huvudet. Först vill jag veta, hur många unga har vi här inne? Ja. Ja, det ser ut som en ganska spinnare. Och hur många gamla? Ja, ungefär lika många tror jag. Hur många lagom då? Det känns som att vi är flest lagom här inne. Det låter bra. Hur många här gillar att myslajva? Ja, bra majoritet också tror jag. Hur många gillar adrenalinkickar? Oj, ja, det var fler än myslajvarna faktiskt. Hur många här inne ser bra ut i trekantig hatt och träben? Woo! Snyggt. Ja, bra där. Hur många här inne skulle vilja vara med och förhindra världens undergång? Ja, men okej då. Hur många vill vara med och främja världens undergång? Oh, det ser dystert ut för Live Sverige. Och hur många skulle vilja mota bort en dementor? Ja, Sticken där också. Och hur många här inne tycker om att köpa nya kläder bara för att smutsa ner och ha sönder dem? Woo! Ja, och sen de två näst sista här nu då. Alla som vill ta med sina barn på live. Ja, några stycken. Och hur många vill inte ta med barn på live? Det var ungefär lika många. Ja, schysst. Ja, och det är ju nämligen så här att alla de här sakerna som ni räckte upp handen på nu kan ni faktiskt få uppleva eller göra på något av våra live. Under 2015 så har vi några olika, bland annat Projekt Rex som ett posta på live i maj. Pirat Live, därav hatten, i juni. Vi har också sommarläger med live-tema för barn. Och sen har vi vårt stora post-apokonvent, Postkon, som kommer vara i ett kalkbrott. Den 10-12 juli kommer att bli awesome. Och sen har vi vårt Fantasy Live, PB, i oktober. Och också ett till Harry Potter Live för vuxna och framförallt ungdomar och barn. Som kommer bli sensommar, höst ungefär. Woo! Ja, vi är jättepeppade på att kolla Harry Potter Live också. Det ska bli riktigt nice. Men mera om våra live hittar ni ju såklart på www.live.nu. Men jag är ju huvudarrangör för våra Pirat Live. Så att jag vill ju såklart visa lite extra om det. Så nu ska vi se här. Det har varit lite så här med att få presentationen. Men jag tror att det kommer gå bra. Vi kör. Ärade vän, i min yttersta nöd vänder jag mig till er, vänligen förbi sig med utsträckta hand. Er ej så lilla expertis i frågan skänker fröjd och ro till min själ. Med nöden av försändelsen har jag med sin artefakt ifrån det kaj som jag inte lyckas lösa. För av vikten att öka våra chanser har jag med sin bud i andra besättningar där jag har tillförlitliga kontakter. För att få en fredlig och gynnande session underbeder jag er från med att ha tyngre vapen. Att ha dylika vapen kan grusa mina förhoppningar och riskera era liv. Om en av besättningarna förargar er så hoppas jag vänliga ord och handlingar kan lösa oförrätten. En snäcka går lätt sönder, lika skör som dess väggar en plats där alla bär vapen. Kom till platsen med målet för din ögon. Till hans kommer mina råd och tankar stå. Det få jag kan ge er. För när ni anländer så börjar vår gemensamma strävan. För du, likväl som andra närvarande, vet jag expertisen av flera områden är ju samtal lugnt och sansat. Ord träffar själar, likväl som stål träffar kroppar. För vänner minns, vart annat ord som skrivs säger mer än vad det första gör. Vi möts, där ni tidigare mött mig. Vid sommarsolståndet. Och jag ber att tänka över mitt gamla ordspråk. I en död mans kista hörs inga knackningar.
er vänaste vän, samlaren Konstans. Vår skuta stävar böljan då, hej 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 hej